God morgon på er och välkomna till en vlogg. Alltså, jag tyckte det var så mysigt att vlogga när vi hämtade upp Kasper. Så att nu blir det en 2 dagars vlogg faktiskt, så ska ni få hänga med. Och nu är vi faktiskt inne på dag... Vad blir det? Dag 6. Så att det har ju hänt lite granna. Så nu ska vi få följa med och se hur det går för Kasper och Alfons. Men idag är det i alla fall onsdag den 9 december. Klockan är 09:12. Jag vaknade för... 10 minuter sedan. Jag vaknade klockan 9 och så har jag suttit och svarat på DM. Så jag försöker svara folk så gott det går. Alltså mina pojkar. Det har hänt en hel del. De har brottats mycket. Och lekt på det sättet. Nu har de inga problem med liksom att vara nära varandra. Sitta bredvid varandra och sånt här. Men alltså igår. Då hände det någonting helt sjukt. Jag lägger in en video. Sailors passing on the street. Are you ready for peace? Alltså Alfons låg på riktigt och slickade på dem. Och vet ni vad? Alltså han gör det just nu också. Nej, nu går han ju. Varför? Men alltså han har legat här i typ 10 minuter och slickat på Kasper. Men det har också varit typ någon som skrev till mig på Instagram att det har att göra med dominans att de slickar. Så det var ju inte så himla bra. Men eller jag vet inte. Men jag tycker i alla fall att det ser gulligt ut. Huvudsaken är att det har kommit så långt att de inte håller på att morra på varandra. Jag håller på att försöka lära han hans namn. Vi jobbar på. Han är ju för söt. Och Alfons. Alltså han har ju varit så här. Han har inte riktigt varit sig själv. För att han har ju verkligen allt fokus på Kasper. Men nu börjar det liksom lugna ner sig. Men alltså de första dagarna. Alltså han lyssnade inte ens på när man sa hans namn. Och innan liksom. Alltså han kom ju alltid när man ropade på honom. Och pratade hur mycket som helst. Han har varit rätt tyst. Men det börjar lägga sig nu i och med att han blir mer bekväm med Kasper och så. Så det är bra. Favorittröjan är på. Åh, det regnar inte idag. Alltså det var hemskt väder igår. Alltså jag brukar alltid dricka en iskaffe på morgonen. Och alltså jag drömde på riktigt att i min dröm så kollade jag ifall det fanns iskaffe kvar. Och nu hoppas jag att det finns det, för jag tror inte att det gör det. Nej. Ripp. Ja, då blir det ingen iskaffe denna morgon. Däremot så ska ju pojkarna få mat. Alltså ni förstår inte hur mycket Kasper äter. Det går ingen nöd på honom för han får mat. Men alltså han bara äter och äter. Och när han har ätit upp sitt så går han på Alfons alltså. Alltså Alfons mat. Alltså var 17. Men nu ska vi fylla på mat till små pojkarna. Nu går du på fel mat. Liten. Här är din mat. Och vi mina vänner, vi ska ju öppna kalendern. Så mysigt att öppna i vloggarna. Idag var det ju 9 som sagt. Jag tar mina glasögon och bänder upp. Cause did you know? Yeah, I have glasses. Hyaluronic acid moist shampoo. Ska man ha sånt? Alltså inte det typ The Ordinary serum eller vad 17? Ja. Åh, den är 100% vegansk. Det verkar som att i den här kalendern har de bara cruelty-free och veganska produkter. Så planen idag det är att jag har ett samarbete som jag ska fota och lägga upp sen. Utöver det så har jag faktiskt inte så mycket planer. Jag ska sätta mig och lägga en beställning. För jag hade tänkt att göra en nagelvideo. För att jag har fått väldigt mycket frågor om det. Att göra en till. Och då tänker jag att då kan jag göra en video när jag gör mina julnaglar. Så att jag ska beställa några saker. För att jag har lite grejer som är slut och så. Så att då ska jag fylla på. Och så. Så det kommer bli skitkul. De här naglarna jag har just nu. Alltså titta, de är ju söta. Det ser ju love på. Lite också så här julinspirerande. Och något jag kan också säga. Det är ju att under min... senaste video så fick jag typ kommentarer om att men du träffar ju Karls föräldrar. Den människokretsen jag träffar utöver Karl som jag bor med, det är hans föräldrar. Alltså jag träffar 3 personer, alltså under flera månader. Okej, 4 personer kan jag säga. Alltså 4 personer träffar jag. Och jag hänger inte i folkmassor. Jag hänger inte på stan. Jag ser till att handla tidigt på morgonen. För då är det minst folk. Sen hänger jag bara hemma liksom. Jag går och hämtar posten och det är det. Jag hänger hemma och jag har gjort det under typ hela det här. Så jag träffar 4 personer. Det tycker jag är väldigt bra. Och hans föräldrar, de är inte i riskgrupp
eller så. Och jag har inte varit på en restaurang och fik på jag vet inte hur många månader. Det är väl det jag har att säga om det typ. Jag tycker att jag är väldigt bra på att följa restriktionerna. Jag får mig att vara nu typ i december nu om några dagar som det skulle komma nya restriktioner. Eller jag vet inte helt säkert, men jag har ju bunkrat upp. Jag ska visa er. Att utifall att det liksom blir krav på att man har munskydd, så har ju jag köpt in munskydd. Här har vi dem. Och jag har ju liksom den turen att jag jobbar hemifrån. Jag ska säga er, nu har jag på mig ett munskydd. Alltså jag har förresten velat ha munskydd. Jag har precis städat kattoan och det är alltså. Kaspers skitar, de har ju en speciell doft för att han antagligen är bebis. Det var därför. Jag har velat ha munskydd för att alltså när jag gör naglar. Alltså jag sväljer ju och andas in så mycket. Alltså filbös liksom, det är verkligen inte bra. Men de här har också kommit till användning för att, alltså jag ska berätta för er. Alltså vi har haft de sjukaste bajsincidenterna med Kasper för att han har inte helt bemästrat det här att man skiter och sen gräver över det liksom. Alltså vet ni vad han gör? Han ställer sig i det. Med fötterna. Ja. Han har bajs över hela katten också. Så då har liksom den här kommit good in hand. För då har jag haft liksom munskydd, handskar. Och så har vi stått här och liksom tvättat honom. Jag tror jag har köpt sån här laktasyd. Det är sån här utan parfym och så här. Nej men ska ni gå på toa samtidigt? Ja. Ja, så har vi stått och verkligen rengjort honom 3 gånger. Alltså snälla. Då gör ni det samtidigt. Kom igen. Mm. Forget bad memories and leave those hurting knees behind. The cruelty are not concession and the stores are raging. Jag har nu sett ett avsnitt av The Crown och så skönt att ha en lugn start på dagen. Det har varit väldigt hektiskt nu, alltså den senaste veckan typ. Förra veckan hade jag stallet 3 gånger, likaså har jag det denna veckan. Så att man är iväg mycket och sen så i helgen så var vi hämtade Kasper. Så att ja, så jag har suttit och redigerat videos och allt sånt där. Så idag har jag verkligen bara ta det lugnt dag. Jag ska nu ta och sminka mig så för jag ska ju fota ett samarbete. Nu är det dags, jag har blött min beauty blender. Och jag ska gå och sminka mig och kolla upp i kapp YouTube-videos. You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough, and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet. Sådär, nu har jag fixat mig. Lockarna behöver lägga sig lite granna. Men looken idag är rosa, lila. Som jag då sa så har jag ett samarbete som ni kanske har sett på Instagram. Där jag har lagt upp stories gällande PFG. Den här videon är inte ett samarbete med dem. Men jag tänkte ändå att jag kunde visa upp och tipsa om dem för er. För att jag gillar dem väldigt mycket. Så att det här blir ju då reklam för PFG. Det är då ett smyckesmärke. Där man både kan hitta liksom stilrena, klassiska, simpla smycken. Men också roliga smycken. Jag älskar ju roliga smycken. Och ja, men jag kan ju visa. Jag har ju de här örhängena. Ser ni att det är glitter? Jag har ett par silvriga glittriga. Och jag har de här rosa glittriga. Alltså ni ser ju. Sen så har jag lite armband och halsband och så ifrån dem. Här är ett sånt här färgglatt pärlhalsband. Så jag har lite fler smycken från dem. Som jag ska visa. Här har jag ett färgglatt pärlarmband. Detta är faktiskt från barnavdelningen. Och i beskrivningen så ligger länkar till alla smyckena ifall ni vill kika in dem. Här har vi ett par. Alltså det är som liksom en knut med rosa och guld. Detta är ett halsband med ens stjärntecken på. Jag är ju vädur. Så att då är det
med liksom stjärntecknet på i guld. De har ju alla stjärntecken. Och nu ska ni få se lite roliga örhängen igen. Alltså de här, jag kunde inte låta bli. Alltså titta, det här är fluffiga röda örhängen. De här, alltså de passar ju så bra till min outfit jag har idag. Det är liksom läppar. Men så att PFG har en kampanj just nu där man får 3 för 2. Vilket är hur bra som helst. Och det är med koden PERFECTGIFT. Är det så att ni är ute efter någon julklapp eller så till någon, då är det här perfekt. Sådär då, nu är faktiskt klockan 20 över 12 redan. Men jag har fotat klart och filmat klart och har publicerat det nu helt enkelt. Och jag ska äta. För att inte liksom gå och typ känna mig trött hemma, så brukar jag ha på mig träningskläder. Men idag har jag all rätt att vara trött. För att det är min ta det lugnt dag. Men nu ska vi se. Jag gjorde en köttfärssoppa igår. Jag har dock inget bröd kvar, så det är lite synd. Men jag har ju soppa i alla fall. Nu är klockan 10:05. Karl har kommit hem, han håller på att ta en dusch. Och sen så ska vi gå och hämta ett paket. Eller åka och hämta ett paket. Och så ska vi plocka upp mat. Idag ska vi ha sushi. Eller jag ska ta en varmrätt från det istället. Men Karl är nog ta sushi, tror jag. Det gillar väl han väldigt mycket. Jag har gjort lashlift och browlift hemma. Jag hade ingenting att göra och jag hade köpt ett kit. Looking pretty good. Ja, yes. Jag filmade ju inte det, men jag ville ha lite me time, bara lyssna på podcast och så. Det var faktiskt väldigt mysigt. Nu ska vi då gå och hämta paket och så. Som jag sa förut. Kolla mina fransar. Och mina ögonbryn. Pretty good, pretty good. Jag tänker att vi kan ju lägga beställningen på maten i bilen. Jag filmar med min mobil nu. Jag vill bara se lite, för jag har inte filmat någonting med min mobil. Så vi får se kvaliteten. Hello cutie, come back. Nej, men nu ska Karl hämta ett paket. Vet jag 17 vad han har beställt. Han beställer aldrig någonting. Jag pratar alltid om vad jag beställer. Nu vill vi veta vad Carlis har köpt. Jag har köpt en jätteful ljudröja som jag ska på mig. Får vi en try-on sen eller? Nej. Varför inte? Det får ni se på julafton. Oj, oj, oj. Är det så får exklusivt? Får ni se på min Instagram. Oj, oj, oj. Du som inte lägger upp någonting. Nej, men jag hade tänkt lägga upp på julafton. Då får ni vara redo. Kolla, det är julbelysning! Inte för att vi kommer gå på stan direkt. Men vi kan iaktta och njuta av det från avstånd i bilen. Det är väl för himla trevligt, Karls. Kolla! Supercoolt. Så mysigt. Det finns parkering här, eller? Wow! Magiskt. Jag vill inte veta. Vad är Chrome? Vad står det? Jag vet inte. Den här vill ju jag alltid ha. Den är ju magisk, ska jag säga. Drömrosen, tror jag. Jajamän. Det är 2 för 30, det är klart man ska slå till. Du får välja en, jag väljer. Jag väljer denna. Alla smaker, nya smak som är här, så väljer du en ständig smak. Ja, den är god. Tar du den satsiki? Nej, jag ska ha den där på. This is what good shopping looks like. Så Carlis valde alltså räkchips av alla smaker. Alltså usch vad äckligt det låter. Du kommer inte få smaka på mina chips om du tror. Det är chips till mig, jag tror du inte kommer äta. Sant alltså. Likadant som att gillar man de där salt och vinägerchipsen så ska man alltid köpa dem. För då vet man att man får på sig på sig. Ja. Vilket jag gör. Gillar du dem? Ja. Okej. Okay. Gillar allt. Nu, I'm starting to question this relationship. I don't know how to handle this information. Så det var min friska luft för idag nu. Drar vi tillbaka in i lyan och gömmer oss från världen. Det var Carlis mat. Alltså fattar ni att den där kostade 45 spänn? Mm. 45 spänn! Vart är min chilimajo? Ja, det tyckte jag med. Nej, fick jag ingen chilimajo! Det här fick vi, men jag vet inte vad det är. Nej, du driver! De måste ha tagit. Nej, satsusås.
Ja, det är ju för att doppa dem där. Men det stod att du skulle få chili mayo. What? Mm. Eller gömmer den sig här under någonstans? Nej, alltså, vi köpte en sån här. Arizona. Så titta, den är lika stort som mitt huvud. Och jag har stort huvud. Häll upp den i glas. Du dricker ju inte när man äter ändå, Carlos. Nej, jag vet. Gott ju! Spiller soja på bordet. Hey. Nu ska vi kolla på en ny serie som vi har börjat kolla på. Eller Carl har sett första säsongen innan. Kan du pausa en gång? Det är... vad säger man? Formel 1? Formel 1. Ja, Formel 1. Formel 1. Finns på Netflix. Drive to Survive. Alltså, vi är på avsnitt 8 nu. Alltså, fattar ni att jag sitter och kollar på en serie om bilar? Jag bryr mig inte ett skit om bilar. Aldrig varit intresserad. Men det är typ underhållande. Ja, det är bra. Jag fattar inte varför det är så underhållande. Du får följa med. Det är som dokumentär typ. Du får följa med personer. Men det är dock en riktigt sån här sjuk sport. Formel 1, ja. Ja. Och alltså, bilarna går sönder hela tiden. Alltså, det är helt sjukt. Och de kraschar och allting. Och man bara, okej. Lugn nu. Så att nu ska vi kolla vidare på den helt enkelt. Så sjukt att de är så fragile. Eller kanske de inte är. För att det går rätt fort. God morgon på er. Nu är det torsdag. Tända upp lite. Vi har några hungriga pojkar som förföljer mig här, känner jag. Ja, men du ska få mat nu. Usch, jag är trött idag, hörni. Ska vi se vad som finns idag. Ja, nu är det en conditioner. Jag fick ju ett shampoo. Då har vi hydrating conditioner. Well, that's fun. Planen idag, det är att jag kommer bara ta det lugnt nu på morgonen. Kolla på The Crown i soffan. Runt 12 ska jag äta lunch och sen ska jag vara i stallet vid 1. Nu ska vi följa med till stallet. Roligt. Och jag ska ta in hästarna senare också. Så det har jag som ansvar. Nu byter de. Nu äter Alfons bebismat och Kasper äter Alfons mat. Hopp. Alfons, du ska absolut inte äta bebismat. Du är stor så det räcker. Igår, vi såg faktiskt klart på säsong 1 på Formel 1. Drive to Survive. Så nu ska vi börja på säsong 2. Den har inte Carl sett. Och inte jag heller då. Men han hade sett säsong 1 sen tidigare. Så det är spännande. Alltså jag fattar inte varför jag tycker att det är intressant. För att alltså snälla. Jag har inget intresse för bilar. Men det är någonting med det som är typ intressant. Jag gick in på Expressen. Och... alltså, igår så visade jag ju er att jag hade köpt munskydd. Det första jag läser när jag går in på Expressen. Kraven på munskydd börjar bli större och större. I'm a step ahead and I'm ready. Så nu ska vi sluta mesa Sverige. Kötta på med munskydd, restriktioner, förbud mot att göra whatever. Så att vi får bukt på det här liksom. Märks det att det här är min favorittröja, eller? Alltså jag vet inte, jag är typ såhär, jag blir besatt av tröjor och har på dem konstant. Jag givetvis tvättar dem ju. Men alltså just nu är det den här som jag alltid har på mig. Lunch break. Hände någonting? Det var ju för att han visste inte man byggde badrum. Han visste inte vad man skulle... Jag har bytt om och ska dra till stallet helt enkelt. Alltså jag köpte mig en sån här pannband. Så bra val, för att jag vill ju alltid ha liksom håret uppsatt i stallet. Och jag gillar inte att ha mössa, för då är det liksom, det går inte uppsatt. Min jacka, alltså den är så skitig. Full med lera och allting. Och ni, oj, nu ringer någon, tror jag. Och mina skor. Det är himla gyttjebad i hagarna liksom. Sådär, nu har jag anlänt till stallet. Det verkar som att det är någon här i alla fall. Jag ska börja med att mocka. Och lite sådär, och... ja, ni hänger på. Mm.
Hallå Meffe. Hej. Alltså, ser ni på det här gyttjebadet? Kära någon. Pojkarna. Nu förstår ni varför mina skor ser ut så här. Det är ju ingen idé att tvätta dem. Dusch, vilket väder va? Regnar och så. Jag har kommit upp till ridhuset och har precis hoppat upp och skrittat fram. Fokuset är absolut inte bara mig som vanligt med den här kameran. Den är ju skit. Det jag har gjort den senaste veckan är att jag har haft 2 ridpass och sen 1 pass när jag inte har suttit på ryggen. Och just nu när jag sitter på ryggen så jobbar jag lösgörande, mycket volter, mycket serpentiner för att få honom lösgjord. Och mjuk i kroppen. Vad jag upplever också att han behöver jobba på just nu, det är framåtbjudningen. För att den är ju lite halvdan. Så att då under uppvärmningen så försöker jag ha ett lite högre tempo än hans normaltempo. För vad jag upplevt det är att under galoppen så liksom han blir hackig. Han kommer liksom inte fram i en ordentlig framåtbjudning i galoppen. Utan blir hackig. Så att framåtbjudning är på schemat att jobba på. Att skritta av. Nu har inte jag sett filmen alltså, så att jag vet inte riktigt hur det ser ut. Det känns väl alltid värre än vad det ser ut kanske. Jag vet inte, 17 eller så ser det hemskt ut. Han var lite ofokuserad i vissa stunder. Det var ett annat ekipage som red också en stund, så att han var lite så här i fokus ibland. Det var i slutet på sommaren så kastade han av mig ute. Så att jag fastnade med min högra fot i stigbygeln och sådär. Efter det så har jag också skalat den en tillgång. Så att den har varit väldigt svag. Och det kände jag av idag av någon anledning. Att den var, alltså högra foten var väldigt svag. Och kunde inte riktigt hålla stadigt stilla. Det vet jag inte riktigt vad det beror på. Nu kommer inte jag rida förrän på måndag. Så förhoppningsvis så lägger det sig tills dess. Men ja, nu ska jag helt enkelt ta och skritta av den här gossen. Och sen ska jag in i stallet och packa hö. Ja, nej, det är väl typ det. Saken är att jag måste ju liksom vänta nu till typ 4-ish förrän så att jag kan släppa in hästarna. Det gick lite fortare idag än vad jag hade tänkt mig. Men jag får ta en lång avskrittning helt enkelt. Det behöver han ändå. Skritta av länge. Nu har jag släppt tillbaka Meffe i hagen. Alltså det är egentligen typ mindre än en timme innan han ska in. Eller alltså jag ska släppa in han och hans kompis egentligen. Men jag låter honom vara ute det sista. För att det är väl lika bra. Jag blev klar lite tidigare än tänkt. Så där, nu är klockan lite efter 4 och ja, nu är det helt mörkt också. Så ni ser mig inte, men nu så ska jag ta och be mig hemåt. Carl åker också nu från jobbet, så att vi lär väl vara hemma ungefär samtidigt. Jag är helt dyngsur, ska bli så skönt med en dusch när jag kommer hem.
Och så hoppas vi att Alfons och Kasper inte har mördat varandra under tiden. Det är perfekt. Hej Alfons. Hej gubben. Hej gubben. Jag hann tydligen hem först. 17. Då kan jag paxa duschen. Åh, jag behöver verkligen duscha alltså. Ska vi se vart Caspi är. Ja men han äter ju. Klart han gör. Vad förväntar man sig liksom? Ja. Oh, en sån fin pojke. En sån fin pojke. Ska vi se. Hej Caspi. Caspi. Hej. Hej. Alltså det är så mycket kläder här. Men det är faktiskt bara rena kläder. Och handdukar på den här bänken. Så det är faktiskt acceptabelt. Ok liksom. Oh. Nu glömde jag min dricka. Ja. Glömde jag? Nej. Glömde jag min hjälm i stallet? Ja, jag tror jag gjorde det. Jag lämnade allting och bara liksom så. Men hur mycket vill du ha liksom? Lagom. Jag väntar på dig. Komsi, komsi. Mitt måste värmas lite till. Måste jag? Mm. Du kan äta det ju. Alltså det är smaken. Oj, han slog till Alfons. Vill ni se vad vi har köpt? Kolla. Det är en julmunk. Donuts. Jag tar ett bett. Här. Smakar en munk. Mm. Det hade varit konstigt annars. Men jag fattar inte vad det är. Smakar inget. Nej. Smakar ingenting. Den här vaniljmunken. Alltså den är helt magisk. När jag gick i sjuan. I kaféet kunde man köpa sådana där på fredagar. Mm. Fattade jag var första gången jag åt en sån här i sjuan. Jag trodde den här skulle smaka, jag vet, jordgubbe eller någonting. Smaka ingenting. Jag har på riktigt en Nocco med en glass i. Så fancy. Holiday! Den jag tittar på med den, Carlos. Nej. Vi kollar på julfilmer. The world has changed. Det är ingen julfilm. Det är det visst. Det är som för, din förra julfilm du valde, det var bara en kärleksfilm. Ja, men det var jättefint. Det var ingenting med jul överhuvudtaget. Vi ska ju börja kolla på Formel 1 nu på helger, eller hur? Ja, det är dock bara ett race kvar den här säsongen. Det är så mycket att följa. The car was very good in Melbourne. Nu är klockan 20:11 och vi ska helt enkelt ta och gå och borsta tänderna. Det är en jobbdag imorgon också så man måste lägga sig i tid. Men tusen tack för att ni hängde med de här två dagarna. Och tyckte ni att det var kul, ta supergärna och tryck en tummen upp och kommentera vad ni tyckte. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och sen så något jag kan säga också, när jag lägger upp en video, ta jättegärna och lägg upp på Instagram när ni kollar på den. För då kan jag reposta det på min story. För det är skitkul att få se lite vilka det är som kollar på en helt enkelt. Jättekul att ni fått hänga med nu och se lite hur det går för Alfons och Kasper. Och Alfons, han har ju verkligen slappnat av nu. Alltså de första dagarna, han var ju på helspänn, kunde inte släppa Kasper i blicken. Men nu har han ändå liksom accepterat Kasper och de har börjat leka. Han ligger upp för 17 och slickar på Kasper och tvättar honom. Och att Alfons liksom slappnar av och liksom går och lägger sig i något annat rum. Det gjorde inte han de första dagarna. Utan han låg allt och glodde på Kasper liksom. Så att nu kan han få sina tupplurar. Vilket han behöver. Men ja, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!